Bara göra alla typiska ljugarmaner innan. Mm. När min pojkvän friade hade han gömt förlovningsringen i rumpan. Ah. Där blev jag, ja. Fick ju ringmuskeln sig förklarad. Är ni gifta? Nej, det är vi inte. Var detta anledningen till att ni inte gifte er såklart? För att han hade ringen i rumpan. Får jag fråga dig, varför hade han den i rumpan? Ja. Var det ett misstag? Hade han glömt den? Liksom? Han hade den i rumpan för han brukar fråga mig. Han brukar. Du tror inte på det här själv ens en gång. Fråga mig. Jo, han brukar fråga mig. Han brukar säga så här, Emma, det killar lite i min rumpa. Kan du titta efter? Vad sa du? Kan du rupa? Om någon som tittar på det här programmet så stäng av nu innan det fortfarande är möjlighet. Det var bara den här gången.